Ja, vi har en gäst med oss i studion på morgonen här. Nate Dogg, välkommen hit. Tack. Nate Dogg, du är alltså kåtast i Kungsängen. Mm. Det är intressant det där, för när man hör sånt så undrar man ju, man undrar vad du går igång på. Vad är det som du... Ja, det måste ju vara sex, eller hur? Nej, det, nu tycker jag att du överdriver. Jag tror att det där... såna där, det är mer... Ja, för mig är det mer det här med att... Att umgås. Viktigt för dig, ja. Men när man då tänker på det där med sex så undrar man, är det några speciella tjejer? Det spelar ingen roll för dig om det är rödhåriga, brunetter, blondiner. Nej. Man kan tänka sig att det är yngre flickor som kan nej. Ha... Nej. Låt oss säga att de har stora bröst. Kan det vara något? Glasskulsskinker, såna här bikinilinjer. Nej. Som får dig att... Tonårsfnitter. Tuggummidoft måste väl ändå vara. Ja, visst. Men då tänker man då, vad får du inspiration av? Har du sett den amerikanska tidningen Playboy? Är det någonting som du... Nej. Inte läst den? Nej. Där finns det en tjej som heter Anne Nicole Smith. Nej, det där tycker, vet du vad det där är? Det där är en nidbild av kvinnor. Och då såg vi, det kan jag i och för sig förstå med de här bilderna. Men det är lite dimmigt, lite vilda bilder så där. Skulle vilja ta. Det där är ju en flicka som har stora... Söker du, jag lånar den här frysstejpen. Så kan jag tejpa över henne sen. Men om man då tittar på andra amerikanska program som hon Pamela Anderson i Baywatch. Om man då jämför med svenska motsvarigheter, Alice Ba. Ja.